det är coolt. Greg! Greg Dahl kommer ut på en walk sitt första bat och vi har right field nummer 24, Erik Ernest uppe. Greg Ball på kullen för hajarna. Men det såg inte jag. Jag kommer upp på kommunen. Fortsvänsterna, left field nummer 33. Och så som jag har satt sig. Ja, precis. Nice pitch, Greg! Och så syns jag Josef och Langford tycker han har ut. Så det är svårt att den samma smana. Det är väldigt svårt att se vad som händer. Gratis matchprogram. Jag kommer upp på en walk för hajarna och vi har Greg Ball på att vara pitcher för hajarna. Det är så lätt, det är väldigt lätt att se.
halvlek här lite. Ja. Och så tillbaka. Ja. Kalle! Knutarna kommer att gå som oss och det ger oss vår catcher här. Så det är ju så att man har ett läge och skälet på. Så att det är ju så att man har ett läge och skälet på.
Så jag gillar att Blue Jays. Härliga applåder på våra hajar.
Vi kommer köra utloppningen. Mycket fin pitch utav Stockholms Joakim Claesson. Sträcker ut Anders Ekberg. Fin pitch där till Stockholms Joakim Claesson på den sista. Men nu när han är på tur så är ju chansen att jag får en mycket större. Står man på andra bas, tredje bas så är man ju i scoring position som heter. Skulle han få på en träff ut mot högen så skulle det bli poäng. Måste du ta en på ett man skulle göra. Men det var... Va? Ja, precis.
Mycket bra pick-up-försök. Nära där. Joel Molina är säck. Det var bra. Han är snabb. 40 cm försök och snurrar runt dem. Men då fick de inte, alltså bollen i handsken ska röra vid honom. Och lite oturliga studsar där innebär att Matt Nutten tar sig till första bas och Joel. Och den bränningen går från Martin Sund till Greg Ball, men Stockholm får ett poäng, ställning 2-1. Lagman är först. Man nu för Göteborg här med Johan Beidolf. Fångas inte av Stockholm, men Greg Ball har inte mycket alternativ. Den där sjuan där, det är den lista. Och där kommer Johnny Lilleberg på en rock. En mycket fin pitch av Stockholms Joakim Claesson. Bränn ut Carey Fitzgerald. Klockan nu för Hajarna är catcher Matt Winter. Men lite som Barbie.
eller deg. Nej, de har ju bytt, alltså han stod där. Han var bakom pappan. Är det för att den ska likna hjälmen eller? Nej, vadå? Nej, det är den firmärket som man har i Lundqvist. De kan ju ta lyran på sig ändå. Och den höga lyran plockas ner utav. För vänster. Jag var ju fan inte där! Mycket fin pitch där utav Stockholms Matt Nordsten. Starka ut annars väldigt. Slå man ut. En mycket fin live-dive av Curtis Björn gör att Erik Ernst tar sitt andra bas, Curtis på första bas. Lagman nu för Göteborg här igen är Greg Ball. Precis. Ja, exakt. Och sen har vi ju att staketet är tvåfärgat där uppe, va? Så det är en annan färg där uppe. Så träffar man med bollen där uppe, då är det en hånda. Det är bara för att det ska skydda biceptiken där uppe. Sen är ju naturligtvis staketet mycket lägre här med bilen som inte har satt ut. Det enklaste är ju att sätta den där. Han jobbar med att se in med pocken där, va? Han vågar inte släppa den eftersom han har fått äta på sig. Så måste han falla bort den. Ja, det har vi ju. En del har fotbollsskor, men de flesta har sådana här riktiga baseballskor som har metall, platta metalldobbar. Platta metalldobbar är det. En mycket fin tid. Där mot han kan slå en hånden. Jag tror att han slår ut vänster så han slår ut mot det. Mot det låga för tid. Den ska bara komma ut. Vad Johan? Har du gjort något? Nej, det krävs en väldigt teknik. Och sen ska det ju helt enkelt ganska hög pitch. Och ska jag hämta exakt 8 mm snart. Och Johan! Mycket bra att äta här för Göteborg, Johan Daylor. Han får den walk. Han knuffar läpparna fram till sig och ställer sig själv på första bas. Två brända slagman för Göteborg här igen är Anders Ekberg. I had a dream, I could find my way to heaven. When I woke, I spent that on a necklace. Det är ungefär, eller om han har handen som skulle slå. Samma lilla kille som får ha med alla. Då kan de ju få in alla det, kanske. Och då är ju det tajtaste spelet på honom. Eftersom han är sist. Om du kan, Anders? Kom igen, Anders! Det är det jag har. Och Anders! Du
Kom igen Anders! Då har vi lite poäng här. Jag var lite stor. Åh, öga! Att det är fullt. Alltså. Ja, jobb! Ja. Härligt öga där Anders, mycket bra tvärt! Ja, det är ju lite darrigt såklart, men de har ändå tre runs och de har två brända nu. Det är bara en enkel bränning och sen så är ju matchen slut. Vi gör ju ingenting om vi tar en poäng på det här. Aj! Flyg ut. Ja, den är väck. Anders, du lever fortfarande! Anders! Ja, det är det. Nu springer alla. Bovren är full count, baserna fulla, här händer någonting. Alltihopa. Antingen blir det en foul eller så blir det en brand eller så är det en spel. Lagmannen för Göteborg i helgen är Martin. Håll det levande nu! Herregud! Håller ni för fan högt över ju! Det där är ett väldigt speciellt spel. Det är helt enkelt att man fokuserar till en poäng genom att man bägge två handlar lite emellan. Ja, det kommer med. Så då var man använder inte video. Den som hockeyr med. Men inte hockeyr.